Hej på er! Välkomna, ni undrar varför sitter vi här utan byxor? Ja, det är en bra fråga. Har du någon som vaxat dina ben? Så jag får bara sån ångest ibland att den här åker ut. Ja. Nej, jag har aldrig vaxat. Nej, jag har inte. Den var faktiskt mitt analhål. Har du vaxat ditt analhål? Ja, på PO första säsongen. Bara lite grann. Men skitsamma, vi ska göra en väldigt rolig grej nu. Vi ska, för det, ifall ni inte har sett det så finns en video där vi kör hur väl känner vi varandra eller någonting sånt. Ah. Där vi ger sig varandra vispgrädde i ansiktet ifall man har fel. Vi kan länka den är faktiskt rätt kul. Och så tänkte vi göra samma sak nu fast med vaxremsor. Och jag har aldrig vaxat mina ben. Har du aldrig gjort det? Nej. Vad är det här? Weed? Ska man smörja på det här? Nej, det är efteråt. Jaha, för att det gör ont! Jag är redo! Okej, okay, jag är redo också. Alltså jag har varit så jävla schysst mot dig första frågan här. Okay. Den är så himla lätt. Mm. Okej, okay, vad hette mitt första band? Nej, men du kan inte köra samma fråga som du redan har gjort. Det är därför jag är schysst mot dig! Nej, fast det får man inte, Christian. Du kan det inte! Nej, det får man inte! Men det sa vi aldrig att man inte fick. Det säger du nu. Nej, fast det borde du fatta. Vi gör en ny video nu. Jo, men det är ju inte det är inte samma. Nej. Fast nej, det får inte. Fast nej. Alltså kolla, man får. Nej. Okej, men varför då? Det borde ju vara enkelt för dig. Nej, för det är en ny video. Alltså shit, det här är typiskt dig. Kommer med fuskiga regler. Vad arbetar min bror som? Min stora bror. Mm. Jag har bara en bror. Alltså jag vet typ vad han arbetar som. Det blir vaxning annars liksom. Det måste jag tänka. Jag vet att han jobbar med, alltså han är ju händig och så. Jag vill typ säga snickare. Är det slutgiltiga svar? Ja. Ja, det stämmer. Yes! Snack om att dra ut processen. Jag trodde du skulle ha fel där. Åh gud vad duktig jag är. Okej, jag tänkte också på någonting enkelt. Mm. Vad är min favoritkonsert som jag har varit på? Men det måste ju vara... Fan, vänta. Där. Är det inte Beyoncé? För du har ju varit på Beyoncé. Jag vet inte om det är din favorit. Så vilka har du ens varit på? Ska jag rada upp några? Nej. Beyoncé. Snälla, kan vi stänga av? För den kommer att ta upp allt jävla ljud, den här jäveln. Är det Macklemore du har varit på? För att jag tror att... Vad är min favoritkonsert? Ja. Men du har ju... Okej, jag säger Beyoncé. Ja. Vem annars? Jag tycker det var superenkelt. För dig, ja, för du gjorde fråga. Beyoncé kom igen. Jag sitter och kollar på hennes konserter på min fritid. Ja, jag vet. Men det kan också vara så att så här, din bästa konsert är inte enligt min bok samma som bästa artist. Men så tänker jag. Vad heter min syster i mellannamn? Men hur fan ska jag veta det här? Därför att jag har sagt det 1000 gånger. Heter hon typ Elaine? Är det slutgiltiga svar? Ja. Ja, hon heter Elaine. Åh, gud, jag tänkte... Annars, det är en så enkel fråga för att säga, det är så här, precis. Jag hade inte kunnat ställa den om det var typ Katrin eller Beatrice. Gud, vad jobbigt att det är men det här är så... Vad var mitt första jobb? Det vet jag. Det vet jag. Du stod och serverade glass i en glasskiosk. Bra, babe! För att vi kommer inte behöva vaxa oss. Tror jag, du kommer behöva vaxa. Vad heter min nästa kamera som jag skulle vilja köpa? Till ditt försvar, jag har sagt det 3000 gånger. Okej, det är en Canon. Canon 6D Mark II. Ja. Yes! Fan, det var för löt. Men jag vet att det hette Mark, jag visste. Jo, men det finns 300 Mark-modeller. Vad var mitt första husdjur? Den här vet jag att jag har berättat. En kanin! En hamster! Nej. En marsvin! Jag hatar alla sådana där djur. En katt! En hund! En hund som heter Vilma. Men som fan! Det var för att jag var för hetsig. Fram med benet!
fan. Åh, snabbt då. Alltså snabbt, vänta, älskling. Hur, vilken, vänta, jag måste ju veta. Nej, inte vilken, vad, vänta. Men ska, vadå, ska man sätta på? Nej. Båda två? Nej. Kör bara. Ja. Inte så högt upp! Nej, men jag vet inte, jag har aldrig gjort det här. Du galen på riktigt. Nej, den där vill jag inte. Nej, absolut. Men den ligger... Okej, dra bort nu då. Nej, men vänta, vi måste ju krama in den lite i alla fall. Okej, och nu drar jag. Ett! Vänta, det här är som att du tar sprutor! Sluta krama in den! Vad håller du på med? Sluta nu, dra bort den då! Okej, ett, två... Aj! Fan! Fan vad bra den var! Aj! Oh, jävlar! Det var ju asbra! Du är väldigt len. Ja, det där var... Oh my God. Det gör bara ont en väldigt kort stund. Okej, okay, nu är det inte fan vad du ska få vaxa nu. Du har orakade ben, så där kommer jag. Okej, okay, vilken är min favoritserie? Inte Vänner. Oh. För det hade varit för lätt. Of all time. Mm. Jag chansar, för jag vet inte vilken annars jag skulle vara. Game of Thrones. Asså! Yes! Det är så också för jag lätt. Jag tänkte först säga Westworld. Okej, okay, min nästa fråga är... Vad vill jag bli när jag var liten? Den har du tagit förut. Har jag? Ja. Just det har jag. Okej, okay, yes. Men det jämnar ut sig. Egen medicin. Okej, okej. Okay. Hur länge trodde jag... Ja, vad du ville bli när du var liten? Jag ville vara... Polis på morgonen, frisör på eftermiddagen och en tjuv på kvällen. Ja just det, så var det. Polis på dagen. Och sen frisör och sen frisör och sen tjuv. Hur länge trodde jag på tomten? Nej, men sluta, det här är jättesvårt. Ja men det här har jag berättat för dig. Jo. 10. Fan. Vad kallade min mormor mig för? Och jag vet ju det. Nej, du får absolut inte titta där. Där står ju svaret. Det var inte ett ord ens. Det är bara att du frågar min mormor. Hon vet inte. Ja, men det var väl inte ett riktigt ord. Mormor. Jag sa typ gubben. Jag vet inte. Är det ett inte så? Men vad var det? Kittikannen. Ja, det är inget ord. Det är ett ord! Kittikannen är ett ord. Kittikannen är... Vad betyder det? Du, det här är en annan. Man kan använda den här. Kittikannen är... Kittikannen, det är ett omgjort ord av mitt namn, Christian. Kittikannen. Ja, men det är inget ord. Det finns inte med i ordboken. Vänta, där är fel håll! Ja. Åh gud, varför sa jag så? Det var väl jättetråkigt. Alltså gud, Anna, det här kommer göra så jävligt. Ja, men nu får du dra. Jag ska smörja in den lite. Nej! Sluta! Nu får du dra! Älskling. Dra! Sluta älskling, nu! Jag kommer fisa om du gör sådär. Okej. Okay. Det här kommer jag ha om. Ja. Är du redo? Nej. Vi kör på tre. Okej. Okay. 1, 2! Aj! Nej, det gjorde inte så ont på dig. Jag missade en hårstrå. Åh gud, vilken jobbig hårstrå jag missade. När hade jag min första kyss? Det har du aldrig berättat för mig. Jo. Nej. Jo. Det kan du aldrig ha berättat för mig. Okej, så fort du har gissat kommer jag berätta för dig. Då kommer du fatta. Då kommer jag, yes. Var det med en tjej? Det rinns inte med. Nej, det var med en pojke. Ja, men vadå när? Ska jag säga årtal, dag och dag? Nej, men hur gammal var jag? Ja. –12. –14. För att jag berättade för att jag var, det var min första kyss var i 8:an. Och det var väldigt konstigt för att alla andra har redan kysst typ när de var 6 år gamla. Helt sjukt. Fan gjorde dina kompisar när de var 6 år gamla? Nej, då får du ta andra benet. Får jag ta 2? Nej, aldrig i livet. Och du får inte smörja in den som du gjorde sist. Jo, det får jag. Nej. Så gud, jag känner att det här kommer göra så ofantligt ont. Okej, kör nu. Snälla göra 2. Snälla, aldrig Gud, snälla. Vänta. Anna. Snälla, men, för att du förlorade allt som allt. Du fick, okej, vänta, så vi har gjort det här, vi har vaxat. Nej. Okej, sluta. Nej, Christian, sluta, nu drar jag, kom. Men kom, jag måste ju få dra den här. Sluta, nej. Jo, jag satte på dig. Nej. Jo. Nej. Slut! Jag visste lägga dem på bra! Okej, dra fort! Fort! Aj! Nästa också, fort innan jag gör det själv! Innan jag gör det själv! Sluta smörja in den, kör! Kör innan jag...
Okej. Nej! Aj, fel håll! Och så gör du rätt! Aj, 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 aj. Inte mot bordet! Aja. Aja, okej, vi var klara nu. Det var, hoppas ni tyckte det var kul. Vi gjorde för mycket frågor. Eller vi gjorde, det känns som att vi gjorde lite för mycket enkla frågor. Fast ändå inte, eller så kände vi varandra jävligt bra. Ja, och sen var det två av våra frågor som vi inte tog med. Men sen igen, vi hetsade lite med frågorna. För vi ska få att träna nu, så därför vi fick lov att stressa lite. Ja. Glöm inte att hit the subscribe button, den finns. Börja bom bom, boink. Nej men usch. Det var den... Men det är vårt gamla hår. Jo, nej nej nej, det var andra sidan. Okay. Bra babe. Bra babe. Det var ju faktiskt väldigt kul det här i slutet. Ja. Det var ju faktiskt väldigt kul. Ja.